Ja, nu har vi fått upp alla fiskarna i en spann. Det finns ju väldigt många roliga och vackra fiskar faktiskt. Med guldhuvuden och ja, det ska bli spännande att se vad det ska bli av det här. Någon vacker asage, någon udda variant med asage-mönster och sushi och guldhuvud. Mycket spännande. En del med lite ginrinteckning också.